Nu har vi nämligen ett nyinsatt trafikmagasin med anledning av Volvos världspremiär idag av familjebilen 850. Och detta extra trafikmagasin gör en utförlig konsumentgranskning av bilen. Vi ska över till Volvo Torslanda och Carl Ingmar Persson. Ja, välkomna till ett extra trafikmagasin som vi sänder ifrån Göteborg. Anledningen är förstås att det här idag varit världspremiär för en helt ny bil, Volvo 850 GLT. Och det här, ja, det är en bil som kan vara helt avgörande för Volvos framtid som personbilstillverkare. Det är en bil som på allvar ska ta upp konkurrensen både med europeer och japaner. Och vilka förutsättningar har den då att lyckas? Ja, vi har testat den här bilen mycket ingående och det ska vi återkomma till om några minuter. Men vi börjar med att titta på några av de tekniska nyheterna. Ja, det här är faktiskt första gången på flera decennier som Volvo presenterar en helt ny bil. Ja, man kan till och med säga att det är första gången sedan 40-talet när PV444 dök upp. Med den här bilen så tar Volvo definitivt steget in bland de framhjulsdrivna bilarna i familjeklass. Det finns flera tekniska, mycket intressanta lösningar på den här bilen. Den ena sitter här, det är motorn. Den är helt i aluminium, den är tvärställd, den är på 5 cylindrar, 2,5 liters slagvolym och utvecklar 170 hästkrafter. Och den här motorn, den ska byggas i Volvos nya Skövdefabrik. Intressant är också att man till den här motorn har kopplat en helt ny typ av växellåda, ett Volvo-patent, som är så kompakt att den får plats vid sidan av den tvärställda femman. Den andra stora nyheten hittar man här, det är en ny typ av bakaxel som man döpt till Delta Link, och med den försöker man kombinera den delade bakaxelns komfort med de säkerhetsmässiga fördelarna som en vanlig stel axel ger. Ja, att det varit lite si och så med skyddet mot sidokrockar även i nyare Volvo-bilar, det har vi påpekat många gånger i Trafikmagasinet. I den här bilen introducerar man ett unikt system som fångar upp och sprider ut de krafter som påverkar vid en krock. Det här bland inredningsdetaljerna vi hittar den fjärde nyheten. Ett säkerhetsbälte som justerar sig automatiskt efter förarens axelhöjd och efter stolens position. Ja, det här är nyheterna som företaget Volvo presenterade om, men hur de fungerar i praktiken, det ska vi se nu i vår biltest. Efter att ha testat den nya Volvo 850 så är det bara direkt konstaterat att det här är en mycket, mycket spännande och till stora delar också annorlunda bil. Och annorlunda, det är också Trafikmagasinets nybilstest som kommer i höst. Men vi tjuvstartar förstås med den här Volvo 850. Och det här testet, ja, det kommer att bli ganska tufft, och det är bara för att du som bilköpare ska kunna få det lättare att välja rätt bil. Vi delar upp det här testet i 5 punkter, 5 rubriker, och det handlar om ekonomi, det handlar om utrustning och garantier, det handlar om säkerhet och det handlar också om att titta på bilens teknik, och det är ju väldigt intressant. Men sen handlar det förstås också om det här med att äga och bruka bilen, åka i den, det vill säga ta ut den i trafiken. Nya Volvo 850 är väl närmast tänkt som en slags ersättare till 240-serien. Och det har blivit en bil i den övre mellanklassen, en bil som är mycket bekväm att åka i och som har ovanligt mycket körglädje. Men den har också helt fantastiska vägegenskaper, den är perfekt att köra, även om det som här går mycket, mycket fort. Men man behöver förstås inte hålla det tempot, den är trygg även om man kör i vanlig trafik. Här har vi lastat upp den till totalvikten med sandsäckar och tänker göra ett undanmanöverprov vid full last. Och det här, det är ett ganska tufft test. Full last och med 65 km i timmen går vi in i undanmanöverbanan. Vi kör i 2 riktningar, här tillbaka i banan.
Ja, betyget kan bara bli ett. Mycket, mycket bra. På en hal grusväg kan vi simulera vinteregenskaper. Och även om det som här går mycket fort så är det inga som helst problem att hantera bilen så att den går i rätt riktning. Den har helt enkelt ett mycket, mycket bra väguppträdande. I stadstrafik så kan det ju vara bra att ha en bil som är lätt att manövrera, och vi vet att Volvos 900-serie är mycket bra i en U-sväng. Så ska vi låta 850 göra om den här grejen, och den är ju framhjulsdriven. Ja, resultatet är bra, bara 2 decimeter längre. Förarmiljön är mycket viktig, inte enbart för att man rätt ska kunna manövrera bilen, utan också för att man inte ska bli trött när man kör. Hela instrumenteringen är bra, och inte minst klimatanläggningen, som har värmefördelning mellan vänster och höger sida. Stolarna är vilsamma, instrument och reglage mycket bra utformade. Och inte är det heller något fel på komforten i framsätet. De separata stolarna är mycket vilsamma, och det gäller även tresitsdynan bak. Bagageutrymmet då? Ja, det är mycket stort, rymmer hela 445 liter, och det har en liten lastlucka i ryggstödet. Dessutom kan såväl ryggstödet bak som framstolen vikas framåt, och det är för att kunna rymma en extra lång last. Och det är väl någonting som Volvo faktiskt är ganska ensamma om. Släpvagnsvikten är förresten 1600 kilo. Det här är resultatet av våra interiörmätningar. Grönt är fullt godkänt, medan gult är lite mer tveksamt. Ja, det var första avdelningen det i trafik. Och där har vi vägt av sådant som hur bilen är att åka i, hur bekväm den är, hur den är att köra, hur säker den är på vägen alltså, hur den är att lasta. Dessutom har vi tagit hänsyn till interiörmått. Och då har vi fått fram 4 rattar i en 5-gradig skala. Det här är grundtekniken för Volvo 850. Tvärställd 5-cylindrig motor och framhjulsdrift. Den 5-cylindriga motorn är ett litet mästerverk. I princip så har man tagit bort en cylinder från Volvo 6a från 960-modellen. Och det blev en 5-cylindrig motor med 4 ventiler per cylinder. Effekten är 170 hästar och en volym på knappt 2,5 liter. Det här är förresten en rolig detalj. Huvudlåset sitter numera inte i mitten, utan det sitter ett på var sida av motorrummet. Anledningen är att hela mittpartiet i fronten är gjord i plast. Framvagnen på nya 850 är väl kanske inte något direkt tekniskt mästerverk. Den ser väl ut som de flesta moderna bilar gör, det vill säga med fjäderben och en undre bärarm, eller länkarm som man säger på Volvo-språk. Intressant med den här länkarmen är för övrigt att den är gjord av smidd aluminium. Något som gör hjulupphängningen lättare, och därmed kan man säga att den påverkar vägegenskaperna positivt. Sen har vi en hjälpram, och här i sitter hela kraftpaketet, motor och växellåda. Och den här hjälpramen är galvaniserad. Och för övrigt kan väl noteras att hela 85% av karossen är faktiskt galvaniserad. Men den stora nyheten på 850, det är bakvagnen. Och den är mycket intressant. Volvos nya patenterande bakaxel kallas Delta Link, och det är en slags kombination av det bästa hos en stel axel och en delad. Hjulen kan fjädra helt parallellt som på en stel axel, men också fjädra separat som på en delad. Dessutom kan bakaxeln också arbeta mot sidkrafterna för att ge ökad stabilitet och bättre komfort. Summering av tekniken, det vill säga chassi, kaross, motor och allmän teknisk kvalitet, ja, då blir betyget högt 5 rattar. Toppen alltså. Priset för Volvo 850 är satt till 188 000, och det är mycket, även om många konkurrenter ligger på ungefär samma nivå. Men det går också att få 6-cylindriga bilar till lägre pris, exempelvis Opel Omega och Ford Scorpio. Däremot är bensinförbrukningen för den här 170 hästars motorn mycket tilltalande. Vid blandad körning så drar den inte mer än 0,89, och det är lågt. Serviceintervallerna, ja, de är satta till var 1500 mil och kostar totalt 700 kronor per gång. Och det är en mycket låg kostnad för full service. Andrahandsvärdet vet vi förstås inte ett smack om. Men med ledning av tidigare Volvo-modeller kan vi väl anta att det kommer att bli bra. I varje fall de första åren när det finns ett köpsug efter den. När vi bedömer totalekonomin så har vi med en rad olika faktorer. Exempelvis då bilens pris mot konkurrenterna. Vi har service- och reservkostnader, vi har andrahandsvärde, vi har bensinförbrukning, och vi har också gör det själv. Och när det gäller gör det själv så finns det väl inget bättre exempel än gamla hedliga Volvo 240. Det är liksom skolexemplet på hemmaskruvarnas perfekta bil.
Och så bra, det är definitivt inte nya Volvo 850. Men även för hemmaskruvarna så finns det en del, bland annat diagnossystemet, som faktiskt kan bli en modern hemmaskruvarvariant. Men annars är kostnaderna väsentligt högre när det gäller 850. Och på den femgradiga skalan, vad blir det då? Jo, vi har nog enats om en trea. Säkerhetstänkandet hos Volvo är mycket högt och det gäller förstås också 850. Så här fördelas krockkrafterna framifrån och bakåt och det är för att mildra påkänningar för de åkande. Och för de små åkande är det också bra sört. Inbyggt i armstödet bak så hittar vi en barnkudde som kan fällas ut och till den finns ett trepunktsbälte. Det är en finess som är mycket bra även om den kostar 1200 kronor extra och det är dumt. Bältena fram, de har en automatisk höjdjustering. Bältet, det rullas helt enkelt upp på en konisk rulle och justeras därmed automatiskt i höjdled. Snyggt va? Interiören då? Jo, den är mycket väl utformad för de åkande. Här finns det ingen fara i baksätet för att slå i varken vrister eller knän. Och sidokrockskyddet, ja det har man sörjt extra för. Just sidokrockar är ju väldigt besvärliga. Volvos sidokrockskydd kallas för SIPS och det sprider ut krockkrafterna till en stor stötupptagande yta med särskilda förstärkningar i bilens golv. Och så är det väl dags för lite miljö. Merparten av 850 kan faktiskt återvinnas idag, nästan som det vore pant på den. Ska vi då sammanfatta säkerhet med kaross, barnstol och bälten och interiör? Ja, visst ligger 850 högt. Det blir fyra rattar. Ja, då har vi kommit fram till det sista delmomentet och då ska det handla om garanti och utrustning. Och det här med garanti, det är ganska viktigt för det är ett bra sätt att spara kostnader om man har generösa garantier. Tyvärr tycker vi nog att Volvo har varit lite snåla med bara ett års fabriksgaranti, tre års vagnskada och för all del åtta års rostskydd. Utrustningen då? Ja, det är väl sådär lite mitt emellan. ABS-bromsar är standard, justerbar ratt, styrskärvo och centrallås. Plus den förnämliga klimatanläggningen. Läderklädsel kan man få som tillval. Och en elspegel på höger sida är standard. Men inte elfönster. Den som önskar kan också få en fyrstegsautomatlåda med tre körprogram och lock-up-funktion. Och vad säger vi då om det här då? Ja, garantierna är väl inte direkt generösa och utrustningen är så där. Det blir bara två rattar. Dags att summera hela testet. I trafik, bland annat att åka, köra och lasta, då blir det fyra rattar. Teknik, det är det där med chassi, kaross, motor och total kvalitet. Då blir det högsta betyg, alltså fem rattar. Ekonomin, ja det handlar om bilens pris, allmänna kostnader och andrahandsvärde. Och där är vi lite mer tveksamma, bland annat för att bilen är för dyr. Alltså en trea. Och så är vi inne på det där med säkerheten. Den är nästintill topp. Det blir en fyra. Garantier och utrustning, det är vår sista punkt. Garantierna imponerar inte och utrustningen är inte mer än medelmåttig med tanke på bilens pris. Så det ger inte mer än två rattar. Totalt blir det 18 rattar utav 25 möjliga. Och det lär nog trots allt bli svårt att slå ett bra tag framöver. Ja, bra betyg för nya Volvon alltså. Nu återstår bara att se om bilköparna runt om i världen tycker likadant. Ja, närmare 20 miljarder kronor har det kostat att utveckla det här projektet. Det är det största privata industriprojektet någonsin i Sverige. Enbart jämförbart med JAS. Men där är vi ju alla med och betalar via skattsedeln. Det var redan 1978 som Volvos dåvarande vd Håkan Friesinger gav starttecken för ett projekt som skulle leda Volvo in i 2000-talet. Projektet döptes till Galaxy eftersom siktet var ställt på något så avlägset som bortom 90-talet. Vad det handlade om den gången, ja det var att ta fram en helt ny bilgeneration och en helt ny motorserie. Senast det skedde, det var i mitten på 40-talet när PV 444 skapades. Filosofin har varit att utifrån en grundidé skapa flera alternativ, det vill säga modellserier som delvis använder samma komponenter. På så vis blir produktionen mer effektiv och framförallt kan man snabbare anpassa nya modeller till bilmodets svängningar. Volvo har blivit internationellt känt för i första hand säkra bilar.
vill man mer än tidigare locka till sig nya kundgrupper genom att bygga in prestanda och körglädje. Och i mitten av 80-talet då hade man kommit fram till den här prototypen. Men det var ändå så här som slutresultatet kom att bli. En typisk Volvo, mycket snarlik andra Volvo-modeller, kanske allt för snarlik tycker en del. Och då kan man förstås undra varför Volvo inte passade på att utveckla en mer djärv design. Vi strävar efter att ha en funktionell design på våra bilar och funktion är viktigt. Den här bilen bygger på att det ska vara stort och rymligt och säkert kupéutrymme. Och det är mycket av bilens grundform. Till det har vi sedan lagt mycket arbete med aerodynamiken både på bilens ovansida och dess undersida. Sist men inte minst så är det mycket viktigt för oss på Volvo att ha en tydlig Volvo-identitet. Vi tycker att vi har skapat med den här bilen en identitet tillsammans med 400-serien och 900-serien. Hur står då den här sig, som du ser den naturligtvis, jämfört med konkurrenterna? Vilka är konkurrenterna? Ja, den här bilen har egenskaper som jag är säker på kommer att tilltala konkurrentmärkesägare som exempelvis idag kör Mercedes, BMW, Audi och till exempel Saab. Redan inom Volvo-familjen så finns det en mycket svår konkurrent till nya 850 och då handlar det om en gamling, nämligen Volvo 240. Och det är väldigt svårt att idag överhuvudtaget för bilar att konkurrera på svenska marknaden med 240. För den är totalekonomiskt praktiskt taget oslagbar och mycket, mycket pålitlig att köra och att köpa. En annan gamling som är mycket pålitlig också är Ford Sierra. Den har varit med några år nu och den är väl inte världens roligaste att åka i, men den är mycket ekonomisk. Den är liksom bilen bil, ska vi säga, ungefär som Konsums blåvita varor. Nyare konstruktion är Volkswagen Passat och där har vi en framhjulsdriven bil med tvärställd motor, ungefär samma koncept som Volvo 850. Men det är förstås bara en fyrcylindrig motor i den, så där får den stryk av Volvo. Men däremot så vinner på Passatens utrymme, det är betydligt större än inuti Volvo. En annan tysk som är intressant är också nya Audi 100. Och även om den här har blivit lite mindre än den tidigare modellen så är det fortfarande en av favoriterna på marknaden i den här storleksklassen. Den är också framhjulsdriven och den har också en femcylindrig motor precis som Volvo. Vilka man ska välja, ja det är ett väldigt, väldigt svårt val. Från Tyskland har vi också BMW 518 och det är ju en härlig entusiastbil med mycket körglädje. Innerutrymmena är väl godkända men inte särskilt mycket mer. Sen är det ju det där att 518 bara har en fyrcylindrig motor och det är man väl lite bortskämd med mera kraft i BMW. Mercedesen är en dyr bil, särskilt i det här utförandet 2,3 Mercedes. Det är en härlig bil på många sätt, väldigt säker, men den har ju inte särskilt mycket innerutrymmen. Och dessutom är den ju väldigt, väldigt dyr. Svenskarna då? Ja, Saab 9000 är naturligtvis en mycket, mycket svår konkurrent. Det är en säker bil, den är mycket körglad den också. Och den har massor av fin utrustning och ett härligt innerutrymme, så det är en svår, svår konkurrent. Men frågan är om inte Volvo 740 faktiskt är kanske den svåraste konkurrenten. Det är en bil med, som vi vet, hög säkerhet. Det är en bil som också är mycket, mycket ekonomisk och dessutom är den väsentligt billigare än nya Volvo 850. Ja, vad hamnar då 850? Vad har den för fördelar? Ja, framförallt så är den ju mycket, mycket skön att åka i. Väldigt säker om olyckan skulle vara framme och körglad. Och den är trivsam inuti och har riktigt bra innerutrymme. Men den är också dyr. Alldeles för dyr tycker faktiskt vi. Vad man skulle vilja så är det väl att man får tag i en billigare version och ska vi säga att man då kanske kan drömma om att om några år få en fyrcylindrig version på kanske 150-160 000. Det är något att vänta på det. Ja, tuff konkurrens det får den nya Volvon räkna med under alla omständigheter. Kanske ifrån Saab. Det återstår att se vad samarbetet med General Motors kommer att ge på den punkten. Ja, vad som händer här omkring mig, det är att de första journalisterna nu ska ge sig ut på en provtur i den nya Volvo. Och det här det är en procedur som kommer att upprepas under den närmaste veckan när inemot 500 journalister från hela världen ska flygas in för att provköra nya Volvo 850. Som summering då skulle jag vilja säga så här. Ja, med den här bilen så visar Volvo att man återtagit ledningen när det gäller att bygga bilar med avancerad teknik. Man ligger på topp i Europa i samma klass som Mercedes och BMW. Men om det här räcker för att sälja bilar, det återstår att se. Det är i första hand en prisfråga.
Ja, med det här så är det extra trafikmagasinet ifrån Göteborgs slut. Tack för oss.